Dagens gäst är Johan Skoglund, VD på JM. Johan talar bland annat om dagens trender, framtidens boende och han tror att framtidens vinnare bland bostadsbyggare är de som är kundorienterade och kan bygga hållbart. I det här avsnittet är det Lukas Forslund på Beautiful Soup som intervjuar. Själv heter jag Sara Hasmark och är VD på Samhällsbyggarna. Då så, varmt välkomna till Samhällsbyggarpodden. Johan Skoglund, VD och koncernchef för JM. Tack så mycket. Eh, GM har ju de flesta svenskar säkert en bild utav men hur skulle du beskriva JM? För mig så är JM ett företag som levererar fantastiska bostäder i, i bra lägen och där många vill bo. Det tycker jag JM. Eh, vi har funnits länge också så vi är väldigt måna om att leverera hållbara bostäder med bra kvalitet. Du har en lång karriär inom GM. Hur började den resan? Nej, men jag har traditionellt, man gick fyra år teknisk och sen gick jag väg och vatten på KTH och gick ut 1986. Tittade efter lite olika bolag, jag tyckte JM kändes ja, men lagom stort, överblickbart, jobba med miljö kvalitetsfrågor. Så jag tyckte det kändes rätt att börja där. Så jag började där och mina första år, då jobbade jag som platsingenjör och var ute på lite olika arbetsplatser. Så det, tror jag, det har varit viktigt för mig att först ha varit ute på ett antal arbetsplatser. Man stöter ju ofta på människor i, högt upp i andra bolag som har en bakgrund i JM. Så JM har ju varit lite av en plantskola. Vad tror du det beror på? Dels tror jag det beror på att vi, har, att vi har kanske varit störst i Sverige på att bygga bostäder. Så många har jobbat hos oss. Sen tror jag att vi har haft bra kultur och jobbat mycket med kompetensutveckling, ledarutveckling. Det är faktiskt jag väldigt stolt över, att vi har haft förmågan att kunna leverera duktiga ledare. Det är väl bättre att våra konkurrenter vill att de ska jobba hos dem än att de inte vill sno en annan medarbetare av oss. Så Någonstans är det ju sunt tycker jag. Så Jag är stolt över att vara duktiga och leverera duktiga ledare. Mm. Och Vi är ju idag här på samhällsbyggnadsdagarna. Eh, varför är det viktigt för JM att vara på en sån plats? Nej, men vi agerar ju liksom på, på, på en marknad och olika arenor i branschen och sektorn. Så det är viktigt för oss att vara med och synas. Och vi kan ju inte förändra hela branschen, men vi är ju en del av branschen och kan vara med och påverka. Så det är bra att vara här och synas och, vara och lyssna också. Och lära sig nya saker, det tycker jag är viktigt. Hur ser det ut med kompetensförsörjningen i branschen? Vilka yrkesgrupper är svåra att rekrytera och hur jobbar ni med rekrytering och bibehålla arbetskraft? Nej, men generellt är det ju svårt med rekrytering. Vi behöver ju duktiga tjejer och killar hela tiden. Allt från duktiga hantverkare till duktiga ingenjörer. Så att dels så vill vi ha 20% kvinnliga hantverkare till 2030. Så nu har vi egna så att traditionella lärlingsprogram för kvinnor. Vi har vårt tredje traditionella lärlingsprogram nu. Så duktiga hantverkare är svårt att hitta. Svårare att hitta tjejer än killar. Svårt att hitta duktiga ingenjörer också. Platschefer, arbetsledare och de som vill jobba med projektutveckling. Så egentligen kan man säga att på nästan alla yrkeskategorier eh, så är det svårt att hitta duktiga medarbetare. Så att jag tror att en viktig framgångsfaktor för oss framåt, det är att vara en attraktiv arbetsgivare. Och att man känner att vi har bra värderingar och att våra medarbetare känner att man utvecklas och lär sig nya saker. Just det. Eh, när man tänker på JM så tror jag många tänker på bostäder. Eh, och du har varit med, som vi sa, några år. Hur... Tycker du att synen på bostäder har förändrats i Sverige? under den tiden? Ja, men det, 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 det har ju hänt väldigt mycket. Jag kommer ihåg när jag gjorde lumpen 1981-82. Då kostade nästan en villa i Sundsvall lika mycket som i Gävle, som i Stockholm eller Uppsala och Göteborg. Och sen dess har det ju hänt väldigt mycket. Och när man frågar någon, någon på luckan var de bodde så sa de att jag bor i Stockholm. Och någon annan sa att jag bor i Boden. Nu har jag tre, tre döttrar som precis har flyttat in till stan och då, då räcker det inte att man säger Stockholm utan man kanske säger Vasastan och man kanske säger Roslagsgatan och man kanske säger till och med att äh, men du vet, jag bor i huset bredvid Café Nero. Mm. Så att det har ju blivit mycket viktigare för många människor idag att man vill kanske inte tala om vem man är men vem man skulle vilja vara. Så det här har ju handlat mycket om identitet för många. Så där ser man en jätteförändring om de här, under de här 30 åren. Efterfrågan på vad, vad man vill ha för typ av bostad, har den, ser den annorlunda, väldigt annorlunda ut tycker du? Eller är det, jag tror, vet att du drog en referens till Dr. Glass inne i, i den stora auditoriet? Ja, i grunden så tror ju många att människor förändras. Men när vi gör undersökningar och frågar våra kunder, och det spelar ingen roll om du är 15 år, eller 85 eller 40 år. Utan det som står överst för alla vad det gäller bostaden och området det är trygghet, trygghet, trygghet. Mm. Att det är otroligt viktigt att man känner det där man bor. Sen är det ju såklart att för väldigt många så är läget väldigt viktigt. Och det tycker jag också är en förändring därför att tidigare kanske det var ungdomar som ville bo i stan och ha närhet till service, kommunikationer, restauranger. Och ett äldre, ett äldre par kanske kunde tänka sig att bo nära förort eller kvar i villan. Men idag om du ska titta på en trea inne i stan, då, det kan vara ett ungt par som budar på den samtidigt som det är några som är plus 60. Mm. Så att egentligen, det är inte så åldersrelaterat idag. Det handlar mer om livsstil och vad man vill leva sitt liv. Så det tycker jag är en stor förändring. Sen en annan förändring vi ser också, det är ju downsizing. Om vår, för 30 år sedan om vår snitttrea var på 82-83 kvadrat, mm. så kanske den är 70 kvadrat idag. Så vi har ju gått mot mer öppna planlösningar vad gäller köp, Kök. Och vi ser också att bostäderna är ju dyrare idag. Så att ytorna har ju, har ju krympt och jag personligen tror att de kommer att fortsätta krympa mm. även framåt. Och sen ser vi att för många kunder så är det också viktigt att, att kunna till exempel kunna investera ordentligt i ett kök. Mm. För 50 år sedan då hade man en kokbok, vår kokbok och laga middag hemma varje dag. Idag tror jag snittfamiljen har 25 olika kokböcker om man lagar middag hemma tre dagar i veckan. Mm. Så det säger ju ganska mycket om att man vill visa att man har man har möjlighet att kunna ha det där kaféet eller fina restaurangen hemma, men man utnyttjar det inte så mycket. Just det. Vilka trender ser du för framtiden i bostäder? Du var inne på det här med, med lägenhetsstorlekar. Är det flexibilitet? Att man, vad ser du för, för trender där? Jag tror att Dels ser vi trenden att jag tror att lägenheterna blir mindre som vi pratade om tidigare. Sen tror jag att det kommer att vara otroligt viktigt att bygga hållbara bostäder som är hållbara över tid. Med både innehåll, energianvändning. Det kommer att få oss jättemycket lösningar snart här på smarta, intelligenta hemmet. Mm. Där du kan tända upp upplysningen när du kommer. Du kan sänka temperaturen när du åker på semester. Kylskåpet vet vad det finns för mat kvar. Du har bra liksom, brandlarm, kanske fuktsensorer som känner av om det får läckage i köket. Så det kommer hända mycket vad hållbarhet, sensorer, smarta hemmet. Det tror jag och sen så tror jag att det kommer vara viktigare det här med läget, att man ligger nära kollektivtrafik och spårbunden, spårbunden trafik. Jag tror att många familjer kommer välja bort bil i framtiden. Man kommer inte äga sin bil utan det blir sharing economy eller delningsekonomi på bilen. Och då tror inte jag att man kommer bygga lika mycket garage i framtiden som man gör idag. Du pratar om hållbarhet och, och om man tittar på, på livscykeln på en byggnad så är byggfasen en ganska stor del. Hur, hur, hur länge står hus man bygger idag? Vad är målet? Nej, men vi säger att våra hus ska stå minst 100 år. Och det är klart, det är skillnad på ett småhus om det är platta på mark och trä, som är byggt i trä eller ett flerbostadshus i betong. Men jag tror många av husen som, som, som byggs idag kommer att stå i flera hundra år. Så att eh, hållbart, det betyder ju också att eh, det ska vara av sån kvalitet att det eh, klarar mer regn och mer vind och lite tuffare klimat. Tror du att materialen i de husen om 100 år kommer att återanvändas? Det tror jag. Jag tror det kommer ställas krav, om det är nu från FN eller EU-direktiv, att det ska vara, du ska kunna ha en innehållsdeklaration på din bostad så att du kan spåra egentligen allt material. Jag tror det kommer här krav i framtiden på att 100% ska vara återvinningsbart. Mm. Ser du andra trender som kommer påverka era affärer? Ja, den, den, det tror jag. Den, den stora frågan tror jag som är svår att besvara det är ju att fundera kring hur vill människor leva sina liv framöver? Och Det tror jag kommer påverka oss. När jag började på JM för 30 år sedan om vi byggde ett äldreboende för de som är plus 55. Då byggde vi, man är nästan skäms för att säga det, snickarstuga till herrarna och vävstuga till damerna. Och idag bygger vi ett gym. Och då ser man så fort det går. Så det är så svårt att svara på det. Men jag tror att, nu testar vi till exempel Göteborg, tvättstugan bygger vi som en lounge. Så att du kan sitta och plugga lite där, eller läsa och kanske ta en kopp kaffe. Jag tror att det kommer bli mer så här i mycket som kommer att påverka oss och Istället för att bo i en stor fyra så kanske man har en tvåa i stan och en tvåa i någon annan stad. så vi, Det kommer vara otroligt viktigt att liksom ha stora öron och lyssna och se vad som händer i ett samhälle. Ni, ni är verksamma och bygger ju även i Norge och Finland. Mm. Ser du skillnader i efterfrågan i de andra länderna än vad du ser för efterfrågan i Sverige idag? Ja, det, är ganska, det är ganska liknande. Det man ser det är väl också att de tar i Finland finns ju bara Helsingfors, men bra efterfrågan, urbanisering i Finland, många flyttar mot, mot Helsingfors, samma sak ser man i Norge, eh, Oslo, mycket har vi sett i storstäderna i Sverige. Eh, så det, det, det är ju på ett liknande sätt kan man säga, för flytten mot storstäderna. Och, nu bygger vi mycket tunnelbana i Stockholm och nu bygger man mycket Metro i, vad heter det, i Helsingfors. Man bygger mer spårbundet i Oslo vill bygga lite högre hus för att förtäta städer. ställer större krav på hållbarhet, så det är liknande trender. Och jag tror inte att det kommer att vara länder som driver utvecklingen, utan det kommer att vara innovativa och smarta städer som driver utvecklingen. Hur stora är de marknaderna i er framtid tror du, i Norge och Finland? Nej, men Idag står kanske utlandsverksamheten för någonstans 30% men kanske 50% för oss i framtiden. Vi vill ju växa mer på de utländska marknaderna. Är det enklare där att bygga? Vad gäller byggregler så ser de liknande ut men de är ju inte exakt lika. Man har, mer, man har enklare standardsystem för hur man ska bygga i Finland. Så där har vi 10% lägre produktionskostnad. I Norge och i Sverige så ser det väldigt likvärdigt Så trots kronans fall mot jorden så är det ändå billigare att bygga i Finland? Idag. Precis, det stämmer. Framtidsspaning då? Vilka bostadsbyggare tror du kommer lyckas i framtiden? De bostadsbyggare som förstår vikten av att bygga hållbara stadsdelar, hållbara bostäder. De som förstår vikten av att det är kunden som bestämmer. Jag tror att de, man måste vara extremt kundorienterad. Allt från smart och intelligenta hemmet till hur man bygger smarta lösningar kring bostaden, trygghet och mycket annat. De tror jag kommer vara vinnare. Samtidigt som man jobbar med hållbarhet och kunden i fokus jobbar med låga produktionskostnader. Därför att idag är det en stor utmaning att många resurssvaga inte har möjlighet att komma in på bostadsmarknaden. Och det är ett stort problem för samhället och då blir det ett stort problem för oss som producerar också. Så där finns det en utmaning för oss alla. Mm. En fråga som ju verkligen snurrar överallt är ju digitaliseringen och hur den kommer påverka vår framtid. Hur, hur kommer den att påverka samhällsbyggandet tror du? Eh, enormt mycket. Eh, det finns ju städer runt om i världen. Det finns ju i Toronto nu så Google är Google med och kör ett labb på hur man ska bygga framtidens städer. Så jag tror att de här stora, om du är nu är Facebook eller Google eller Amazon, kommer att vara intresserade av att bygga hållbara, hållbara städer. Så där kommer det att ske mycket och kommer att ske ganska fort. Så att... Det kommer vara väldigt viktigt att kunna ha information om hur kunderna vill leva sina liv framöver. Så att dels kommer vi se den när vi ritar våra hus med, via BIM och digitala lösningar. så att Du kan se liksom på din skärm att nu, nu är det två minuter kvar till betongbilen kommer. Mm. och då öppnas porten automatiskt, man levererar betongen, bilen åker vid en tidpunkt och lite trafik. och Sen skickas fakturan elektroniskt. Så att jag tror att det kommer vara mycket maskininlärning i vår bransch, automatisering. Sen är det kanske svårare med robotar med tanke på att det inte är inomhus och varmt och stort tak. Så det kommer inte gå lika fort i vår bransch som andra branscher. Men nu testar man ju robotar jag, i Asien som målar, som gipsar in väggar, som sätter kakel. Så det är klart att det kommer att komma. Så att det kommer komma smarta digitala lösningar, både vad gäller produktivitet, men även bra lösningar för våra, för våra kunder. I stadsplanerandet, är, du pratar om Facebook och, och Google och den typen av företag. Kommer det att bli en helt ny, nya professioner som konkurrerar med arkitekter och planerare? Tror du att det kommer att komma, komma gamingmänniskor som bygger städer? Absolut, eller kan det kan det mycket väl göra. Och Jag tror att det skulle kunna också användas i den här så kallade planprocessen som tar lång tid. Att man blir duktig på att hantera information tidigt och får in synpunkter från grannar och andra sakägare tidigt och kan hantera det. Så att i grunden så tror jag att ja, det är ett stort ord digitalisering men jag tror att det kommer att hända väldigt mycket och det kommer finnas nya kompetenser och nya yrken inom vår bransch. Absolut. Och du tror att det kan spida upp processerna också? Det tror jag. Jag tror att det är i grunden så att det kommer Förhoppningsvis då kanske blir större mångfald, mer kundnytta och lite lägre kostnader. Kanske ännu hållbarare, hållbarare projekt också. Avslutningsvis då. Vi har ju varit inne på det här med, med bostadsbristen och, och att inte alla kommer in där eh, på, på marknaden. Att vi inte klarar av att bygga för alla som söker bostad. Om du fick önska fritt någon typ av förändring från politiken eller någon annanstans ifrån, vad skulle det vara? En förändring det skulle jag önska att nummer ett att man tar bort det andra amorteringskravet för det gör det svårt speciellt för singelhushåll och unga men även pensionärer och även de som separerar att köpa ny bostad. Nummer två skulle jag sänka reavinstbeskattningen som ligger på 22% idag till kanske 10 så att du får en större om, omflyttning i vårt, i vårt bestånd och sen skulle jag införa någon form av ungdomsbosparande. Så att du kan få lite subventionerat sparande. Så när du är 20-25 år så har du möjlighet att sätta in en del av insatsen med egna pengar. Vi skickar med de inspelen till politiken och så säger vi tack till Johan Skoglund. Tusen tack för att jag fick vara med.